God morgon. Det är dags för en ny vlogg. Det är dags för en hel dags ätande på diet. Jag har dietat i typ 1,5 vecka nu. Så att ni ska få hänga med och kolla på alla måltider då. Så att det ska bli riktigt nice. Så här ser i alla fall formen ut nu. Vi har mycket som sitter långt ner och här på sidorna. Men det har ändå droppat av lite vatten på översta magen. Så det är skönt med en bra start. Och jag tappade 3,2 kilo i vatten. Och kanske lite fett förhoppningsvis första veckan. Klockan har hunnit bli 7, det är dags för första måltiden, det är dags för frulle. Jag kommer inte vara ute och gå eller någonting idag innan, utan jag ska ha lite andra ärenden som jag ska iväg på. Sitter lite hårt så jag måste ta bort det bara. Så, borta. Men innan vi kickar den här dagen så vill vi passa på att tacka Livesam som stöttar upp den här videon och sponsrar. Och det kommer ligga en länk här nere som ger 30% rabatt på Livesam Premium, så det blir 28 spänn i månaden istället. Och det tycker jag är fett värt och det kommer visa mer varför i den här videon också. Så tack Livesam för sponsorskap. Starten, inte helt oväntat. Min favoritshake. Fast på... nej, havregryn hade jag redan från där. Jag ska ha banan också. På dietvis helt enkelt. Kör också dubbel dos nu så jag får dubbla shake så jag kan ha en lite senare då. Så jag har 600 gram mjölk. Sen ska jag ha 210 gram banan. Där, perfekt. Ta det lite försiktigt. Vad händer nu? 100 gram havregryn. Och proteina. 35 gånger 2, 70. Drar vi det också. Nej, det går bra. Så, och sen så behöver jag locket på. Vinst. Kan du räkna till 3? Vi är där, mamma. Ja, varför då? Det är bra. Dandy. Frukosten är serverad, serveras idag med ett glas iskallt vatten vid sidan om. Och vill man se exakt hur jag gör den här på lite mer närmare avstånd, eller måste säga, kolla in min IGTV på Instagram. Linus Kalén heter jag där. Och ja, nu börjar dagen. Skål! Då har jag precis lämnat in bilen på service och det är fantastiskt väder i Stockholm idag. Illgrått, duggregn, 3+. Vad mer kan man begära en dag i januari? Ha? Det är inte ens jobbigt att dieta när det är sånt här väder, man blir ändå inte pepp på livet. Jävla bror, det är fredag. Hur mår du? Ja, men det är bra. Lugn. Jävla luktar gott här inne. Jag har precis gått macka. Nej, det luktar parfym. Luktar sexy baby, va? Den vandrande videografen. Gör du ett gästspel med frukost här? Ja, vad blir det här som första måltid för Gibbe? Det är lingongrova, smör, ost och ett glas juice. Ja. Vad är det för juice då? Ser gott ut. God morgon heter de. God morgon med fruktkött. Ja, exakt. Gillar du fruktkött? Ja, men det är helt okej faktiskt. Jag gillar också fruktkött. Gör du det? Ja. Det är nice. Då händer det någonting liksom. Du ska få filma mig när jag får lite ont. Okej. Ja, jag ska förklara mer. Kom. Oj, jag kommer inte det slut. Jaha, det var så. Då var det behandlingsdags då. Resultat naprapat. Andra behandlingen den här veckan. Jag la upp den första behandlingen. Jag har lite problem med, jag är väldigt stel i nacke och hals och jag har haft ganska mycket huvudvärk det senaste. Så Robin försöker bota detta med alla medel han kan. Och jag la upp på Insta-story i veckan att jag var här. Och då skrev många filma till YouTube. Så tänkte jag, då får ni väl hänga med då när vi ändå ska käka och dieta och sånt. Det blir nog bra. Spritar vi händerna vid ankomst.
Så. Det är viktigt för någon att Mellan göra. fingrarna, fingertopparna, tummarna, handflator, ovansidan. Ja, jag tror jag kan. Jag vet inte. Då var jag tillbaka i domedagsstolen igen. En stol som jag har suttit i nästan 7 års tid nu. För det är så länge som Robin har fått lov att behandla mig. För diverse olika skavanker och annat. Och du har fortfarande inte lärt dig. Nej, men det kommer ju nya grejer hela tiden. Ja, det är Jag fattar fan inte den här sant. människokroppen liksom. Ja. Ja. Men ja, så vad ska vi göra idag? Ja, men dels var det ju huvudvärk. Mm. Det var ju stel kring hela nacke och allting. Ja. Och låt mig höra, hur har det gått? Alltså, definitivt att jag gick åt rätt håll sen senast. Det blev mycket bättre. Men sen så hade jag en lite sämre dag igår igen. Och så jag känner lite liksom när jag kör bil och sånt och kollar åt olika sidor att det är i det här partiet. Upp mot skallbasen. Ja, upp mot skallbasen. Och sen så känner jag även liksom i typ käkarna och det. Så att du får... För vi gick ju inte på käkarna någonting sist. Nej. Det var så pass mycket över allt annat. Så vi körde hagelbraka, men den lyckades inte sprida ut sig tillräckligt. Så vi kommer nog gå igenom allt. Vi går igenom, sanerar det som vi hade sist. Ja. Och sen så jobbar vi vidare säkert med käkar och kollar lite allmänt Ja. hur det. Så kör vi screeningen som vanligt helt enkelt. Kul. Ja. Man längtar varje gång. Och man ser nästan att den här axeln är mer högre upp där. Den där hänger ner på ett lite annorlunda sätt. Och därav drar det ju mer och annorlunda. Bra, tar vi båda armarna framåt, uppåt. Upp. Snyggt. Hur känns det där? Men som att det tar stopp lite för tidigt typ. Ja. Men bara typ i baksida axlar, inte så farligt i... Och snyggt. Och så tar vi utåt sidan upp. Bra. Känns lite också i trapsen. Ja. Och så snurrar det runt. Och så ska vi kolla lite käkar då. Dra fram underkäken. Där. Inte se så ledsen ut. Och så underkäken ditåt. Precis. Bra. Och ändå rätt okej där. Ja, det kändes... Och så släpper du ner armen. Bra. Och där har vi också. Den är till och med bättre. Ja, det är. Men det var ju också den sidan av nacken som spände mindre. Ja. Så Ja, redan där när du trycker så känner jag stor skillnad. där. Ja, det och gör där. mycket ondare på den sidan. Och Ja, sen- det drar mycket huvud. Alltså jag har också känt att jag har haft ondare i vänster sida på huvudet. Okej, hela nacken, den här delen är ju betydligt snällare. Ja. Men upp mot den här delarna Ja. är togspänt. Och så får du andas igen. Linus, hur känns det? Ja, nu lever jag. Du känner hur... Det är så sjukt för när jag ligger här så känner jag ingen huvudvärk liksom. Jag har lite så här syngrejer med att jag hoppar omkring. Med ringar och grejer. Ja. Och så här svarta maskar. Ja, och de allt där. Jag har Ja. sett för mycket på house. Ja. Så då har vi analyserat lite grann. Vi har kikat igenom rörelser, tunga, muskler och allting. Och det är verkligen... Det som stack ut, som var kvar, som vi inte hittade sist, var magen. Så magen ligger lite smått i kramp, sexpacket, hans. Och sen så kommer vi jobba vidare med nacke och käke. Jag ska inte svära. Jag har släktingar som kollar på det här. Så här, Okej, det vi ja. har här, det är ju dels så är det så att raka magmuskeln, den går in, fäster in i någonting som man kan googla upp som heter the deep frontal line. Så det är muskelslingan som går från insida lår upp i magen, rectus abdominis, upp via och ända in i tungmuskler och djupa halsmuskler. Så ja, det här påverkar att allting här uppe kommer att spänna sig. Så ligger magmusklerna i en typ av semikramp och spänner sig och inte kan fungera optimalt, ja, då kommer det spegla sig hela vägen upp.
brutalt mycket mer onajs än typ magen. Och här har vi direkt hans huvudvärk. Och där. Snyggt. Ja, det blir ont i huvudet nu alltså. Ja, det här är ju huvudvärken. Allting här är mer avslappnat till skillnad från där. Mer nere. Så nu har vi också högersidan kvar. Så där. Aj, huvudet. Huvudvärken. Ja, det bara springer. Bra, då låter vi den sitta där. Det ser lite läskigt ut. Vad sa vi? Det var du som var näst, eller? Nej, jag avvaktar lite. Jag bjuder på det här. Nej, jag bjuder på det. Jag är tacksam för det, men jag avvaktar lite. Det är sjukt där, för jag är knappt talbar nu. Men jag vet ju att det här är för det bättre. Men det är svårt. Man får liksom påminna sig själv om det nu i stunden. Så att jag överlämnar ordet till Robin här, som får han köra något skönt outro. Men nu har vi ju också behandlat käkmuskel, tungmuskel. Och förra vändan så var vi uppe mer bak i nacke och skuldra och släpper upp. Och det finns ju alltid flera sätt att jobba med det här. Dels så kan vi jobba symptomlindring, som vi har gjort idag på Linus, för att få bort en huvudvärk och sänka det. Men i långa loppet nästa gång så kommer det bli ännu mer träning och få till så att det inte kanske kommer tillbaka lika mycket. Så då är det hemövningar, det som Linus är absolut bäst på. Så se till att han följer upp dem. Tack, tumme upp på den här videon alltså. Men nu ska vi gå och handla lite i alla fall. Tack så mycket för idag. Bror, jag vet att vi är bland olivoljan igen. Och Denise har redan uttryckt sin ilska kring detta. Men den här lilla rackaren, det här är lifehack. Det här är perfekt. Det här är min sås liksom på maten. Så att jag ska ha en liten sån här och bara blippa med. Är det sån som följer med dig överallt? Ja, men då, den är ju, jag kan inte ta med mig 750 ml på glasflaska liksom. Jag kan inte ha det i bakfickan. Hur ska det se ut? Så det här är perfekt. Det blir en sån. På plats hemma igen. Det är dags för måltid nummer 2 för dagen. Tillika den första matlådan. Det står LC på lådan. Alltså mina initialer, LC på svenska. Varför gör du det? Ja, men jag måste markera. Revir typ, ja. Aha. Så, är du med nu då? Vad kan det vara? Vad kan det vara? Vad kan det vara? Nej, men ingen kan gissa. Enkelt. Kycklingris. Oj. Så det som jag ska göra nu är att värma på den här maten lite. Det kommer komma in nu en Gibbe fixar så vi fäller in en skärminspelning här från när jag trackar det här i Lifesum. Och i Lifesum Premium, det finns 2 saker. Men jag ska ta den första här och nu. Makronutrienterna. Protein, kolhydrater och fett. Du kan ställa in dem helt själv så du vet vad du ska ha. Så nu kommer det in en skärmbild här. Så ska vi se om vi kan få någon fyrverkeri. Typ så för att fixa din Gibbe. Och så här ser mina makronutrienter ut. Som jag ska käka varje dag nu i början på diet. Så ja, ni ser ju hur det ser ut. Och här är vägen till det. Ska jag lyxa till det lite med måltidsdryck tror jag. Det äldre klientelet hade kallat det här. Ska vi hälla på. Då kommer jag tracka den här nu faktiskt. För den här ligger inte med i mitt vanliga schema. Mitt vanliga schema finns faktiskt här på väggen. Så här kan man kolla lite. Här kan jag kolla varje morgon om jag är osäker på och inte kommer ihåg. Men man lär sig ganska snabbt om man har ett standardschema. Men Lifesum gör en sak för mig. Och det gör att det är enkelt om jag vill lägga till eller ändra någonting. Så här har jag liksom mitt standardschema som jag vet i mitt huvud. Men om jag känner så här, shit, jag vill verkligen ha lite Proviva utan tillsatt socker idag. Ja men fine, då kan jag ta det och tracka in det. Och det är precis det vi ska göra nu. Så här kommer det hällas. $265 gram. Nu blir det riktig inception för ni kommer alltså se skärminspelningen här vid sidan om som jag gör på min telefon här och nu. Så jag har lagt till en dietlåda på 534 kalorier. Jag ska lägga till 265 gram eller 2,65 deciliter om man vill det utav Proviva. Så jag gör så att jag skannar koden. Då kommer den upp här, 24 kalorier per 100.
Och så skriver jag 2,65 för att få det rätta. 64 kalorier. Som hittat. Nu ska det bli gött att äta. Mätt och belåten? Mätt och belåten. Ja, jag har precis googlat upp 10 nyfikna matfrågor som jag vill ha svar på från dig. Ska jag kolla i kameran eller på dig? Eller Nej, du ska kolla i kameran. I kameran? Ja. Jag får inte släppa blicken i kameran. Nej, och Okej. du har inte så lång tänketid så det gäller bara att svara. Jag måste svara snabbt också. Ja, exakt. Första frågan kommer. Vad åt du senast? Ja, men det vet du väl, eller? Vad åt vi? Oj, nu släppte jag blicken. Kycklingris. Bra. Godaste barndomsmaten? Mormors mat utan tvekan. Jag skulle säga lövbiff, potatis, brunsås och sylt och sånt. Det äckligaste eller om inte det konstigaste du har ätit? Ja, men typ rotmos och sånt är jag inget fan av. Vad äter du vanligtvis till frukost? Shakes. Bästa skräpmaten? Pizza, hamburgare, tacos. Din favorittårta? Glasstårta från Mariestad. Värsta missödet i ditt kök, matlagning? Vet inte ifall jag har något sånt, mer än att jag spiller mycket. Bästa restaurangen? Brödernas. Din bästa pryl i köket? Blender. Vad äter du när du inte orkar laga mat? Kvarg. Vem älskar du mest? Denise. Yeah! Men hon är väl inte mat? Nej. Hej. Denise här också. Ja, men det var en kul pausunderhållning, Gibbe. Ja, det tackar jag dig för. faktiskt. Kreativt. Och där säger vi hej då till den för stunden. Har man hunnit jobba lite också. Jag har gått igenom en mailingkorg, jag har kollat lite affiliate links och sånt. Så att nu känner jag att jag har koll på rubbet helt enkelt. Så nu är det dags att äta igen. Kan man säga så här, Gibbe, att du gjorde mig sugen på vår senaste smak. Den är fin. Så, ska ställa fram den. Jag ska ha en Sunny Soda. Det är mellisdags och det var den som jag fixade i morse, så det är ju svinsmidigt. Kan man inte skylla på att man har för lite tid och sånt heller, så det går alltid att lösa. Och just nu efter att vara mellan lunchen och nästa liksom riktiga måltid så känns det perfekt att dricka kalorierna. Jag är fortfarande så pass högt upp i vikt och det är fortfarande så pass tidigt på dieten att jag inte stör mig utav det. Sen om du kommer med här, Gibbe, kan du få fokus på det här eller? Jag tror det. Kolla, då ser du att på min frulle där så står det att jag har shake nummer 1, alternativ grötrulle. Så jag har ju en möjlighet att käka gröt om jag vill på morgonen. Och det skulle jag ju i praktiken kunna göra på eftermiddagen också. Så jag kan ju byta ut det här till fast föda också om jag vill. Men just nu så är det enda jag vill säga skål och trevlig helg. Vad har du lagat till vinst då, Denise? Vegetarisk köttfärssås. Oj, gillar du det? Ja, Det luktar väldigt gott. Skulle du våga äta det? Jag skulle våga göra. Men idag räknar jag macros och jag vet att du inte har räknat totalen på det där, så då blir det svårt. Sorry. Vad är det gott, Vince? Ska du berätta för pappa vad du åt nu igen? Var det öron och... Nej, vad var det då? Kan du berätta? Det var bajs. Nej, det var det väl inte. Mogrädd. De här gnocchi, eller vad heter det? Gnocchi? Jag vet inte vad du talar faktiskt. Jag tror det är gnocchi. Ja, Det är öron ut vinst. Pastaöron. Jag har ju egentligen ett schema jag ska följa, eller ungefärligt. Men jag får ju gå ifrån det och byta ut om jag vill. Trevlig. Jag var till köken då med Ellen och Tia. Har du varit i köket med Ellen och Tia? Ellen och Tia och Vin och mamma och pappa. Ja, och vad fick jag handla av dig då? Vad handlade jag av dig? Ett glass, när vi gör en glass, kniv, gaffel. Ja, det var kniv och gaffel på tallriken. Och så fick jag en nallebjörnglass och en vanlig glass. Ja, och vad kostade glassen? Minns du det? 200 kronor. Det var en väldigt dyr glass. Ja. Det måste vara gelato, mannen. Men jag funderar på, det är ändå fredag, jag känner ändå en skön vibe här hemma nu. Lite såhär date-feeling mellan oss, skulle jag säga. Du har gått ner mycket vikt också. Ja, mycket, men... 4 kilo på 2 veckor. Ja, jag har inte ens vetat 2 veckor, så hon kryddar lite. Ja, men då har du ju själv. 4 kilo på 1,5 vecka. Jag har inte gått ner 4 kilo än. Du sa att du gick ner 4 kilo. Ja, men ish. Ja, jag kanske också kryddar lite. Hur som helst så har jag köpt en liten reservmåltid om det är så att jag ska tracka på den istället. Så får vi se. Jag vet ju vad jag har legat på för snitt i veckan tack vare den här klockan. Så
Vi får se vad nästa måltid blir och sen så blir det minst en till efter det. Gotta eat. Och drick vatten. Och som alltid, om du går kvar i grundskolan och sånt, håll inte på diet och grejer. Bygg muskler, träna hårt, käka maten. Oh my god vad det luktar gott nu. Det var helt tomt här. Jag trodde jag skulle få se något här inne nu. Men tydligen inte. Vart tror du de vägen? Jag har i den. Ja, vi håller tillsammans. Oj. Oj. Ja, akta fingrarna. Ska vi hålla då? Det var Det var varmt. Ja, låt mamma göra. det var Mamma inte- smer ju för pappa också tyckte det var varmt. Oj, men nu är det massa popcorn kvar här i. Vill du välja en egen skål? En liten skål? Har du några egna skålar? Var är dina skålar? Mina skålar. Har du en låda med skålar? Här är de. Tallrikar? Åh. Ja. Oj, men vart är dina tallrikar? Mina tallrik. Kanske du har en babblartallrik? Vad finns de? Tallrik är här. Ja. Andra, den. Det var tallrikar där med dock. Ja. Här är tallrik. Han provar det. Så, Det var sånt tallrik. en sån tallrik. Ja, blå. Ja, du vill inte ha den då? Den är lite djupare. Då får du plats med mer popcorn. När det här herrskapet ska äta popcorn, då ska jag ta mig lite kvällsmällis. Så länge. Eftersom jag inte tränat idag. Oj, nu öppnar jag skåpsluckan också. Eftersom det blev så här. Jag tog behandlingen hos Hansengruppen idag. Jag kände att jag blev extremt mör efteråt. Jag har väldigt ont nu, alltså med typ träningsvärk egentligen. Och då känner jag så här att jag tänker inte käka en matlåda nu, utan jag tänker käka ett litet mellis nu och sen får vi se vad det blir för sista måltid. För det blev ingen träning idag och jag har inte varit ute och gått heller, så jag har egentligen haft en helt vanlig vilodag. Jag var redo för en fredagsmys, det ser jag det. Kula. Kolla. Oj, En kula. har du fixat det här nu? Inte kul i munnen va? Nej, de är inte så goda. Popcornen är godare. Lägg undan där minst. Tycker du om kula? Nej. Tycker du om kula, pappa? Du menar popcornkärnan? Nej, det gör jag inte, den är så hård. Jag gillar vanliga popcorn. Du då? Vilken tycker du är godast? Popcorn. Ja, Jag också. kan du äta det här istället. Har du fixat det här så det är fint nu? Ja, han har ställt fram det helt själv. Jag har tänt ljusen dock. Man måste sitta ner. Ja, man måste sitta ner. Man sitter ner här. Ska jag sitta här? Okej. Så här. Ta. Jag tar. Jaha, får du den? Får jag den då? Åh, får jag den? Tack. Kommer du ihåg hur man kan göra? Du tar en popcorn, jag tar en annan. Och så gör vi så här. Så. Men nej, här. Så, och så gör vi så. Stoppar i munnen. Ooh, cool. Var det extra gott nu eller? Nej. Ja. Ja, okej. Då ska pappa ta som något gott också då. Vad vill Bland de enklaste mellanmålen man kan käka, skulle jag säga. Här drar lite kvarg. Kan få bli typ 300 gram gissar jag på. Hundarna. Jättebra. Hundarna. 301. Det får bli bra. Och sen bara gör vi enkelt här. Vi nollar vågen. Och sen så drar vi över lite rågkuddar. Väger inte så mycket, vilket är väldigt bra. Ja, 20 gram. Kvällsmällis idag blir alltså 301 gram blåbärskvarg och 20 gram rågkuddar. Så ja, det är lyxigt. En fredag. Havra. Vad säger du? Havra. Ja, men akta du inte klämmer dig på den där. Ta bort den. Sluta Lina. Ska jag sluta? Du då? Vince. Vad ska vi göra nu? Jag kan äta matkamera. Äta mat med kameran? Nej, vi kan äta mat utan kameran nu. Ska vi äta kvällsfika? Crazy. Lilla kamera. Där har Vince somnat och det är dags för mig att börja med dagens huvudmåltid. Fredagsmiddagen. Alltså sista måltiden helt enkelt. Innan jag börjar hacka grönsaker och sånt här så vill jag passa på att slänga in en shoutout till Lifesum igen. Tack för att ni är med och sponsrar den här videon. Glöm inte att länken här nedan ger 30% rabatt på premium. Och varför ska du ha premium då? Jo, du kanske har sett att jag har lagt in sparade måltider idag. Det ingår i premium. Det tycker jag är svinnice när man trackar. Det går mycket snabbare då.
Och plus, du kan räkna ut din egen makrofördelning. Och det är också, alltså lär man sig att göra det och sen så kan man hålla sig till det, då kan man komma väldigt långt. Och som alltid när det handlar om kalorier och sånt, jag vill inte att det ska trigga på fel sätt. Jag tycker bara kunskap är makt. För mig så har det aldrig gått för långt åt det ena eller andra hållet. Jag har alltid bara kunnat använda det som ett verktyg i min arsenal. När jag har klivit ner i vikt eller gått upp i vikt för att bygga mer muskler och sånt. Och så länge man kan använda det som ett verktyg så kommer man må bra av det. När man har en förståelse för vad maten innehåller. Så big shoutout och glöm inte länken nedan. Bye bye, have fun. Och kvällslyxet är klart för servering. Det här känns riktigt bra att avsluta kvällen med. Det blev väl inte riktigt exakt så som jag tänkte mig idag, men jag kände att jag fick lite fredagsvibe och då vill jag ändå anpassa det efter dieten. Och jag vet att jag inte hamnar på plus i alla fall och det är huvudsaken. Så är det nya tag imorgon igen. Smaklig måltid, trevlig helg, tack för att ni tittar, glöm inte tumma upp, lämna en kommentar på vad mer dietsaker ni vill se här på kanalen och tack till Lifesum, länken finns nedan. Hej då!